Hej allesammans och välkommen till en ny adventskalenderöppning. Idag ska vi öppna Essence adventskalender. På kanalen så finns det redan Essence andra variant som heter Essence Do It Yourself. Där det är alltså en låda med prylar som du plockar upp till din egen kalender. Och de här brukar vara extremt populära och säljer slut så här fort. Så är du sugen på dem, jag har länkat dem i beskrivningen. Tveka inte för att köpa dem om ni är sugna. Because they will go out very fast. Och varför? Jo, för det brukar vara så mycket smink i de här och de kostar typ 300 spänn eller strax över 300 kronor. Och det är så billigt, det är bland de billigaste adventskalendrarna på marknaden. Och de är riktigt, riktigt roliga och riktigt, riktigt bra. Den här brukar vara lite mer plottrig och söt än vad den andra är. Den andra har mer produkter liksom, så det beror lite på vad man gillar. Dock är den så gullig i år, för kolla, den är som en bok. Ja, den är jättegullig, I love it so much. Och jag ser så mycket fram emot att öppna den här. Och jag tror också att den är lite som skårad här, så man kan liksom dra av dem om man vill. Ja, skitsamma, den här är så gullig, I'm very excited about it. Jag tävlar ut en sån här, i min beskrivning så står det exakt hur ni kan vinna. Och det är allt ni behöver göra är att lämna en kommentar, följa mig på YouTube och så vidare. Så, ni behöver bara göra det, jag tävlar också ut Essence, jag tävlar också ut massor av annans kalendrar. Alltså andra märkeskalendrar på min YouTube-kanal, så missa inte det. Men nu ska vi öppna Essence adventskalender, merry everything and happy always. Och jag tänker att vi bara hoppar in helt enkelt. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och har du inte koll på vem jag är, jag heter Marietta. Mitt jobb så här års är att öppna över 100 adventskalendrar för att hjälpa er i den här kaosartade lilla adventskalenderdjungeln där ute. Tvåan är på första sidan, oj oj oj, det här kommer inte bli lite provocerande. Eller ettan är på andra sidan. Och jag har inget pincett med mig. Alla vet att jag öppnar de här med pincetter. Men gud, jag har ingen. Och jag har gjort naglarna idag, nu kommer min nageltjej bli jätteglad. Okej, okay, men gud, det här kommer inte gå. Jag har ingenting fast här inne, eller? Nej. Men gud, det här kommer bli, it's gonna be a struggle. Jag ber om ursäkt för tid. I lucka nummer ett, i adventskalendern så är det en eyeshadow och brow highlighter. Det är alltså en ljus champagneskugga. Och den är jättefin, den heter Use, okej okay, den har inget namn. De här produkterna i den här kalendern är också framtagna specifikt för kalendern oftast. Medan produkterna i den andra Essence-kalendern är liksom sånt som de har i sitt sortiment liksom. Men det står Use as a shimmer, eyeshadow or a highlight for your eyebrow arch or the inner eye corner. Och den är jättesöt och fin. Okej, okay, okej. Okay. Lucka nummer två. Ska vi se här. Ooh, we have lipstick. I love lipstick. Vi har ett Essence semi-matt läppstift i färgen. Återigen ingen färg för att den är ju... Ooh. Istället för ett rött så har vi fått en sån riktig sjuk fuchsia. Jag är ens i fokus hörni. En sån riktigt snygg fuchsia. Tänkte mig i den här läppen om jag får säga så själv. Jättefin fullstorlek läppstift. Och den är också då med den här special edition förpackningen som är så himla gulligt. Xmas dinner, the perfect occasion to show my new lipstick, stod det på luckan. Fyran är här, när vi sen behöver nummer fyra. Och trean är här bak. Nu ska vi se här. Vad som gömmer sig. Jag har redan ont i naglarna. Alltså man får ju det, när man använder dem som verktyg. Naglack har vi här. I nästa så är det ett mini matte nail polish i en sån här babyrosa, ganska ljus, ja det är verkligen en babyrosa färg. Jag gör ju mina naglar på salong, jag har som sagt gjort idag, I fucking love them. Och it's cute, it's not for me but it's cute. Fyran var på första eller? Jajamän, det är någonting större här borta. Jag gillade faktiskt verkligen konceptet av den här, även om det är lite otydligt nu då med mina naglar. Så, det är mitt eget fel, jag vet om det, varför tror ni jag brukar peta med pincetter. Jag kanske kan använda nästa produkt. Ja, oh, det är en ögonslutpensel i nästa. Kolla vilken gullig kartong den kommer i år. Very höstigt av dem. Det här är alltså en shader brush. Den här är trevlig, den här brukar vi få. Det enda som jag inte gillar är när det är sån här kortare, vad ska man säga, skaft. Men den här är i alla fall jättefin och den här är nice, den är så liten och bra. Perfekt för till exempel till den här. Mm, okej. Okay. Jag älskar inte så här korta borstar, but I'm not angry at it, it's cute. Mycket bättre än någon annan plotter, och tro mig, plotter kommer finnas i den här. Men det är liksom typ lite, det är lite viben när man köper en så billig adventskalender.
lucka nummer 5. Och de har blivit mycket mycket bättre på att göra rolig plotter. I nästa så har vi en brow fixing gel. En transparent brygelé helt enkelt. Love that for us. Alltså verkligen, de flesta av oss använder väl någonting på våra bryn, och en bryngelé kan man väl inte ha för mycket av. Väldigt trevlig mix hittills. Ett nagellack, ett läppstift, en bryn, en ögonskugga, en borste. Ja, ja, ja. Första 5 klara. Nu tar vi lucka nummer 6 som jag försöker desperat att bryta mig in i. Jag älskar att Anna som är min lagerstjej, hon så specifikt, alltså det är inte 3 timmar sedan jag var henne. Använd nu inte dem som verktyg. Nej. Det skulle jag aldrig göra. Använd inte naglarna som verktyg. Nej, nej, jag ska inte. Jag ska försöka. Oh! Med andra ord, jag ska försöka betyder. Ja, men jag kommer om en vecka och vlagar dem. Det här är puder. Face. Tappa puderprodukter är ju. Gud, jag måste dricka lite vatten. Det blir helt till mig. Åh, herregud. Det här är puderprodukt. Och då givetvis är det där jag ska slänga iväg. Det här är Essence matta fixeringspuder. Använder det ofta, jag har många videor på kanalen, du vet, testa nytt smink under 100 och så vidare och så vidare och vidare. Och det här är jättebra. Det är ett väldigt nedmattande puder. Love that for us. Den här är typ gulligare för att allt är stampat. Nu ska vi ha nummer 7 som ligger på andra luckan. You made a fool out of me. Har ni lyssnat på Olivia Rodrigos nya? Oj, vad gulligt. Olivia Rodrigos nya album, eller det är det enda som går den hemma nu. Sen har vi fått nail stickers. Och det här är såna här som då är gjorda för att applicera på liksom på nagellacket under toppcoatet liksom. Supergulliga. Jag brukar spara de här för om man vill ha något gulligt någon gång, typ på ögonen och så. Och de var väldigt juliga och mysiga. Kanske kan ta med dem till min nagartjej. Om hon kanske vill ha dem till något gulligt. Det är det här med att de har mycket sådana här plotter, men det är i alla fall fett gulligt plotter. Och hittills har det inte varit mycket, men det har fortfarande varit plottrigt. Och där. Det här är en penna av något slag, tror jag. You made it. Jo, jag älskar i alla fall Olivia Rodrigos nya skiva. Den är nice. Men gud. Och den här var, oj, nu rör jag sönder allt. En läppen, tror jag. Den var väldigt svår att få upp de här lockjävlarna. Pennan flög iväg. Hej då, pennis. Ska jag resa med att ta den, tycker ni? Jag kan nu pausa videon, men det verkar jag göra. Det är inte min vibe. Vi har fått en transparent lip liner. Jag bara, den är rosa. Obby, för locket är så rosa. Jag måste dra upp benen igen på mina kläder. Men det är som transparent lip liner. Och det här är perfekt för er som ändå vill ha en lip liner, till exempel under gloss och sånt. Eller ni inte har en läpppenna som matchar det läppstiftet ni ska ha. Inte alls en dum grej. Det är en väldigt vaxig penna som liksom får allting att hålla i. Väldigt trendigt för. Fortfarande funkar kanoners. Någonting som jag skulle säga att många makeupartister också använder. Vad var det där? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Då måste det vara 9. Åh, lip gloss. Vi har fått Caring Shimmer Lip Gloss. Och det är, det står att den har Peach Kernel Oil och Castor Oil. Åh, det luktar som en sån riktigt söt, ni vet, peachig olja typ. Oj, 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 jag måste lukta igen. Oj, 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 älskar Essence Lip Gloss. Den som de har i den här squeeze-typen, Ordinary, alltså vanligtvis 10 utav 10. Det är säkert samma formula. Tian ligger över 9, så det var i alla fall, men gud, nageljävla. Eller kalenderjävel kanske jag ska säga. Åh, pärlor. Samma sak här, här har vi Face och Nail Pearls. Okej. Okay. Okej, okay, de här är också jättefina att ha i håret. Typ som när man har gjort en, säg en sleek band typ. Och så sätter man dem såhär, gud, det ska jag göra till en video snart. Coming soon. Wow. Ja, jättegulliga. Sånt här plötsligt tycker jag om. Helt plötsligt så är det lite plotter som man bara, hur har jag kunnat leva utan dig plötsligt? 11. Brow och lash. Xmas brow och lash spoolie. Vi har alltså fått en spoolie brush. Värt. Tycker jag. Oj då. Det är alltså bara en spoolie. Det är bara en spoolie. Kan man ha för många spoolies? Det kan man inte. Och det är bra. Det kostar också exakt 2 kronor för Essence att göra. Nej, nej, nej. 2 öre för Essence att göra. Men varför inte? Still. Det finns betydligt värre plottrig.
12. Det är nagellack igen då, som den låg under förra nagellacket, eller? De har väl tänkt lite så, ja. Nej, vad ska det, kan vara läppstift också, kanske. Nej, nagellack. Fan, man är ju sån jävla proffs. Det ska man väl vara efter att man har öppnat 655 miljarder nagellack. Det här är ett mini shiny nail polish. Och jag tycker att det ser svart ut vid första liksom anblick. Men det är inte, det är jätte, jätte mörkrött. Jätte, jätte vinrött liksom. Superfint. Och de här är gulliga. Så, it works out fine. Här är 13 och jag, min gissning är blotting powders. Om jag minns rätt så brukar det vara i varenda jävla Essence kalender genom någonsin tiderna. Så jag tror att det är det. Nej, det är något helt annat. Då tar jag tillbaka det då. Det här är Halo, det är Holo face mask i alla fall. Caring och moisturizing face mask i en sån här liten travel pung face mask i alla fall. I don't know man, that's fine. Vi har fått, hittills så är jag nöjd, så om det bara fortsätter så här bra så är, så kan jag förlåta dem. Jag försöker hela tiden komma ihåg i mitt huvud hur fucking billig den här kalendern är och hur gullig den är. Stensiler. Det här menar med plotter, hörni. Vi har fått eyeliner stensiler i år. Ja, kanske. Vi ser här. Jag ska testa en TikTok. Okej, det är i alla fall så här i plast. Ni vet, man kan lägga mot ögat och så fyller man i. Okej då. Perhaps we'll try. Vill ni se en TikTok eller Instagram Reel när jag testar det? Do you? Do you really? 15. Nu ska vi se. Fan vad svår den här var att öppna. Här är någon mer penna av något slag. Oh. Ah, min nagel. Det är något speciellt när man precis har fått gjort naglarna alltså. Nu ska vi se, i den här så är den vit kajal eyeliner. Och de kajalerna ifrån Essence är i regel supertrevliga. Och som sagt, jag sa det innan, det var väl i förra videon, vi pratade om pennorna i trä ifrån Essence, de är så bra. Läpppennorna, kajalerna, just i de här som är gjorda av trä. Alldeles för få företag gör de här träkajalpennorna eller läpppennorna längre. De har gått över till typ så här gel och skruva upp och så. Men i slutändan så är jag en vaxig läpppenna kind of girl. Det gör att läpppennor och kajaler så sitter mycket mycket längre. För de har en mer vaxig finish än en krämig finish, som ni förstår. De kan också, vill jag säga, agera lite lite mer uttorkande. Men det är liksom lite meningen för att det ska sitta. Speciellt om ni använder det under till exempel läppglans. Eller nu är det här en kajal, men ni förstår. För då smälter det inte på samma sätt. Vilket jag älskar. Så jättekul. Vit kajal. Också roligt. Oj då, vad var du? 15. 17 är där. 18 och 19 är där. 16 är. Här är det. Oj. Jag har inte sett den här varianten utan vad adventskalender innan. Jag tycker den var gullig. 16. Åh, det är en liten hårklämma och den är verkligen liten. Det är som de som har beställt från Wish och bara, jag har beställt en hårklämma och så har man fått en liten hårklämma. Den skulle i och för sig räcka till den typen av updo jag har idag. För att jag har en stor här nu och den är alldeles för stor. Jag behövde bara få bort håret ifrån mitt ansikte. Det är så varmt här så det bara rinner om mig. Gullig liten hårklämma ändå. Men very small. Super small even. 17. Den har vi här uppe. Åh, hej. Jävlar vad de här luckorna sitter alltså. Åh, highlighter har vi fått nu tror jag. Det här är deras golden highlighter och den ser riktigt fin ut. Gud vilka söta förpackningar också, jag vet inte om jag har visat dem tillräckligt men kolla vad gulliga. Kolla mina naglar, ja, förlåt jag blir satt. Så jävla gullig highlighter i alla fall. Very nice, 17, we need 18, it's over here and then 19. Jag undrar var 23 är. Tror du att vi kommer få en ögonskuggspalett? Det kommer inte jag om vi brukar få i den här. Heart shape något har vi fått. Nailfile, lägg av. Nå, nej. Alltså kolla, det är en nagelfil som är som ett hjärta. Det är det fulaste jag sett någon gång. Okej, att den glimrar då, jag är ju ändå en skata. Men hur ska man kunna använda den här praktiskt? Lord have mercy. I don't have time for this. 19. Personligen så är den här vinner ju i gullighetspoäng. Lip balm. Det här är Essence Shimmer Lip Balm.
Shimmer lip balm. Det luktar inte så mycket. Okej. Wow. I'm going to need to try that. For sure. With Caring Complex och Shea smör. Skimrigt läppbalsam. Nej men det var det jag skulle säga. Så att den här kalendern vinner ju överdrivet i gullighetsfaktorn. Och innehållet är inte dåligt. Kom ihåg vad jag heter. Den är billig. I know bitch. 20. Eyeliner brush. Har vi fått på 20. Det är en snedskuren pensel. Jag gillar inte att de är mini. Det har de inte alltid varit alla år va? För jag har kvar en del penslar. Men jag vet inte om det är från boxar eller om det är från julkalendern. Men jag har kvar en del penslar från Essence som jag tycker jättemycket om. Men de kanske inte är från julkalendrarna. Det här är en vanlig snedskuren pensel. Den ser inte alls lika fin ut också som deras, alltså som man kan köpa separat. Men gullig ändå. 21 är också här nere och det är efter naglacken med, så det är väl en naglackslucka med då. Ja. Det är liksom huggan in i de här jävlarna. Ah, det är topcoat eller bascoat. Det är mini matt nail topcoat. Det var ändå lite gulligt, något lite annorlunda. Så det är återigen en naglacksprodukt, men det är bara tredje. Det känns ändå okej. Nu är jag klart med sista laget. Nästan klart med mellersta, 23an är där. Men, vi ska ha 22an först. Som är här uppe. Läppstift då kanske eller? Nej. Vad är det här då? Glitter Eyebrow Tweezer. Det är alltså en, det har vi inte fått några än i år. Fuck vad jag brukar få mycket tandpetare tänkte jag säga. Pinsetter. Åh, den är verkligen mini och den är verkligen glitter och den är verkligen gullig. Ja. 100%. Och sen då hade vi 23. Antingen är det någon blaska här i. Eller så är det en ögonskuggspalett. Och jag tror att det är en blaskig. För att den känns inte så tung den här. Mitten. Grejen. Jag hade gärna sett en ögonskuggspalett. Nej det är en sheetmask. Det är en ögonmask till och med. De här är i och för sig jävligt bra. Det här är deras heart-shaped hydrogel. Oh my god. Kolla de är heart-shaped. Det här måste vara samma formula. De har star-shaped. Sen innan. Stunning pink holo. Hollow heart shape. Jag är en sucker för såna här grejer alltså. Exciting. Jag hade hellre sett en ögonskuggspalett. Men det finns inte en chans att den är i 24an. Så nu har vi öppnat alla då utom sista luckan som är julafton. Vad får vi där då? Vi har inte fått någon mascara än eller? Då lär jag vad mascara är den. Nej, en lip oil har vi fått. Ingen mascara. Det här är en fullstorlek lip oil i alla fall. Jag vill veta vad den doftar. Ja, lite så här peachigt som... Det där läppbalsamet luktar. Spännande med läppolja. Har Essence en läppolja i sitt ordinarie sortiment? Så här ser den alltså ut efter att jag har massakerat den här stackars kalendern. Den var ju så gullig innan. Och nu har jag dödat den. Which I'm very excited about. Fin kalender ändå. Vi får komma ihåg. Framförallt Margareta får komma ihåg hur billig den här kalendern är. Supergullig med bra mixen då. Vi har lite naglack, vi har lite läpp, vi har lite bryn, vi har lite pennor, vi har lite verktyg. Highlighter, puder, liten klämma, en jättekonstig nagelfil. Men också lite gulliga småplottiga grejer som klistermärken och sånt. Så generellt, en bra kalender. Verkligen, den kommer att sälja slut precis som tidigare år. Den är nog i samma kaliber som tidigare år också. Det skulle jag säga. Och jag tycker att både den här och Do It Yourself är absolut värt det. Speciellt till den lite yngre generationen. Shit, om du har en mini kusin eller syskon eller någonting. Eller barn. Som vill ha en bra kalender så är den här bra. Skupa upp den här fort och lägg i garderoben till december. Så kommer den bli mycket glad. Tack för att du kikade idag. Glöm inte bort att tävla om ditt exemplar här nedanför. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen så syns vi förhoppningsvis i min nästa kalendervideo.